Ytterligare en figur som finns med i den här filmen som inte finns i någon litterär form är en flicka som heter Idol-Lisa. Yes. Och Idol-Lisa, det vet ni alla ni som har tittat på tv-program Idol och Let's Dance och Baren och Robinson och så vidare. Det är alltså en typisk dokusåpa-stjärna som heter då Idol-Lisa. Och hon gick nästan till final för en 3-4 år sedan sådär. 5, 6 eller 7 år. Ja, någonstans sådär. Ja. Men hon gick nästan till final och hon var nästan bra faktiskt. Ja. Så hon gör nästan bra grejer också i den här filmen. Ja. Och hon är nästan här för att vila upp sig. Och hon ska göra vissa uppträdanden här mot att hon får bo gratis på anläggningen. Ja. Men det hon inte har räknat med är familjen Andersson. Man ska alltid lämna det som när man hittar det. Familjen Andersson drabbar Idol-Lisa ungefär som en influensa skulle man kunna säga. Ja, så hon blir ju nästan dödad kan man säga på typen. Ja. Nej, det var lite taj, men hon blir väldigt drabbad. Mm. Följd av olycka. Olycka som då har namnet familjen Andersson. Korrekt.